Alvedon och vila lite så ska du se att det blir bättre. Jag har ju förvärvlen en yxa i låret. Borde inte jag åka in till akuten? Åh, förlåt. Gammal vana. Det är klart du ska åka till akuten. Nu för tiden ska vi skicka alla till akuten. Vi vill ju inte få fler klagomål som... Jag hade en yxa i låret och allt de sa till mig var att ta två Alvedon och vila. Åk du till akuten. Ja, bra, tack du gör. Ja, vad gör du på akuten då? Du ser inte så sjuk ut. Nej, jag skulle egentligen till vårdcentralen, men där är det ju omöjligt att få tid. Ja, den läkare som jag skulle gå till har bara tid förmiddagar, udda veckor, jämna dagar och eftermiddagar, jämna veckor, udda dagar, utom fredagar var tredje vecka, utom udda månader eller månader med mindre än 30 dagar. Så här sitter jag. Ursäkta. Nej. Ja! Du, här! Hör du mig? Mm. Nu tar du den här muggen och så går du in på toaletten och så kissar du i den och sen kommer du ut med den till mig. Okej? Okay? Okej. Okay. Jättebra. Kom nu så pissar vi i kurs då. Häng med här ska vi se. Och nummer 362, jag hoppas det här går fort. Nummer 83. Jag vet inte nummer 362, men skulle jag kunna få komma in lite fortare? Jag har en yxa i låret. Ja, sorry, men vi måste ju ta alla i den ordningen de kommer in. Ja, men hur skulle det annars ut? Kaos! Ja, så kan ju vi inte ha det här. Hur kommer det gå fort då? Ja, fort och fort. Om du jämför med fort och gå för ett resecentrum här i Karlstad, då går det fort. Det går så fort att en snigel känner sig som Usain Bolt i jämförelse. Vet du, det går så fort. Jag tror jag fattar, tack. Ja, kom. Är du ny här? Ja. Har du med dig något att käka? Nej. Rookie! Ja, vi är klara nu. Vi är så... Men, den är ju tom. Ja, fanns ju toalett där inne, va? Ursäkta, men vi skulle kunna träffa någon av läkarna. Någon alltså, vi har bara en. Bara en läkare på akuten! Ja, men det är bara allt landstinget har råd med, men de har ju planer på att hyra ut ett par rum till Wayne's Coffee. Och då tror de att vi har råd med en läkare till. Det är så. Mm, ja. Ja, nu är dina prover färdiga och du har en inflammation i foten. Nej, det har jag inte alls. Jag har lunginfysem och njurenboli. Nej, det har du definitivt inte. Du har en inflammation i foten. Nej, men vänta här. Jag har faktiskt diagnostiserat mig själv på nätet och då kom jag fram till att jag har lunginfysem och njurenboli. Det har du inte alls. Och om du redan har diagnostiserat dig, varför kom du då hit? För att få medicin. Här är mitt recept. Ja, för det första hämtar man ju ut medicin på apoteket och för det andra har du bara skrivit här för hand på baksidan av en telefonräkning och skriv under själv. Vet du, det är bara doktorer som får skriva ut recept. Ja, men jag är läkare. Va? Ja, men jag har ju ett diplom här från Trump-universitetet. Nej, vad är det så? Vad fan? Du då? Vad är du på akuten? Ja, jag är här för att ragga. Ragga här? Funkar det? Ja, men... ja, det har ju funkat för henne. Hon har fått hugg. Handkirurgen! Professor Macchiarini! Karolinska institutets egen doktor Mengele. Kreativ grabb det. Kliver in på Karolinska och ljuger om sin bakgrund och blopper ner en plaströr i folks halsar. Och vad säger Karolinska? Spännande! Här får den på sig miljoner, berätta mer! Alltså han forskar på lite på måfå, ljuger ihop lite resultat, artiklar och rapporter och går tillbaka för att visa upp. Toppen, säger Karolinska! Här får du miljoners miljoner till och människor att pröva på. Alltså, de kan dela ut Nobelpris till höger och till vänster, men kan själva inte se att det är någon skumt när en snubbe från gatan med ett falskt CV kliver in och ber om pengar för att få forska. Alltså, det är ju som om Peter Landman skulle kliva in och söka jobb som riksrevisor för Kylvingen. Med arbetsintyg underskrivet av Mona Sahlin! Alltså, de hade ju lika gärna kunnat anställa en rörmokare med en stump PVC-rör och söpelin. Eller varför inte en italiensk kock som satt in en halvkokt cannelloni i halsen på dem?
sista hals. Sa en misär Maggiarini, inga problem sans. Och på Karolinska, de som borde nåt förstå, börja forska på människor. Men hur gick det sen då? Resultatet blev en månadsdam. Rektorn hon fick sparken, hennes gärning var ej fin. Sen så blev hon befordrad, nytt jobb och spindelin. Vi ska ge dem i strupen, strupen, en liten rör utav plast. Och du vet att
Ingen törs ju komma och hälsa på oss längre heller. Du vet, det är fruktansvärt. Jag blev ett par år i hela grannskapet. I hela Kil. I hela Kil? Ja, visst. Fy, det är inte så. Nej. Och du vet att, och så viskar de. Och så pekar de finger på Ica. Nej, det är inte okej alltså. Nej. Och nej. Jag känner så här nu när jag pratar om det här. Att nu räcker det. Ja. Nu vill jag ställa ett ultimatum. Ja, det... Om han inte ger sig ikväll, då åker han ut på arslet. Men det är korrekt alltså. Det är bra. Man ska vara rak. Men du, ja. Men vad är det han spelar? Är det lotto eller trav? Nej, det är ju dragspel. Jaha. Jan Björklund! Vi måste göra någonting åt Ebba. Men vad har hon gjort nu då, Anna? Hon har fortsatt att vara utåtagerande och har börjat umgås med tvivelaktigt sällskap. Vad då för sällskap? Jag såg hur hon flyttade med Jimmy häromdagen. Jimmy? Hon ska hålla sig undan ifrån honom. Jag förstår inte vad vi har gjort för fel. Vi har ju lyckats så bra med Annie. Ja, jag tror det behövs mer disciplin. Annie, vet du var Ebba är någonstans? Vi skulle vilja prata med henne. Men hur ska jag kunna veta det? Jag är väl inte hennes skötare? Nej, men vi är oroliga, förstår du väl? Jag hörde att hon har flörtat med Jimmy igen. Ja, man kanske ska tänka på vem man hoppar i säng med. Speciellt om man inte tror på abort. Nej, nu ska du inte säga sådär. Men vi måste ju hålla ihop i vår lilla familj. Ja. Gå Ebba! Ebba, vad håller ni på med? Jag är min egen människa. Och jag får göra som jag vill. Men lugna ner dig. Du kan inte säga så till mig. Du är inte min riktiga mamma. Gå Ebba! Fast du är ju min lilla syster Ebba. Min lilla mindre än 4% är lilla syster. Ni fattar ju ingenting! Vi har aldrig varit så här små! Det finns ingen som förstår jag. Ja, det är... Gå Ebba! Jo, vi förstår hur det är att vara lika små. Du måste förstå att Jimmy inte är bra för dig. Hans vänner är väldigt... Hans vänner, de kanske har gjort dumma saker tidigare, men... De har faktiskt ändrat på sig. Och de är inte rasister. Nu. Men det där spelar ingen roll. Men du ska inte umgås med dem ändå. Som det är. Nej. Och Göran, han skulle Göran! Jag är min egen människa. Och nu är det jag som bestämmer. Och inte den där Göran. Gå Ebba! Men vad kan du inte tysta? Du kan inte tysta mig. Lyssna på det här. Girls, let's stand in formation. Man får göra ni.
Bye.